På den här operationsavdelningen har vi 10 operationssalar, varav alla nu är utrustade med samma ergonomiska ljus. När vi nu fick chansen att bygga en helt ny avdelning så har vi liksom rest runt och tittat på olika avdelningar och sett vad som finns. Och då har vi ju sett att framtiden är i den ergonomiska lösningen, framförallt kanske för kirurgerna som är de som använder det mest, men även för de andra specialiteterna. Och när vi nu har chansen och fick möjlighet så vill vi ju ha det bästa. Jag tycker ju att den här lösningen med det här ljuset fungerar ju väldigt bra för vår operationsavdelning och kirurger, ortopeder och framförallt KK som opererar mycket laparoskopiskt och ser det som stora skillnader jämfört med vad vi hade tidigare. Så det är klart att det har blivit ett stort lyft för vår avdelning. Jag tycker det är skönt att man kan växla. Innan har vi haft ett ljus och nu så kan du välja mjukare eller hårdare ljus och du kan även dimma och få det skönare. Vi börjar med att sätta på patient in på salen när patienten kommer in. Och det är ju lite skönare ljus som blir behagliga för patienten. Det varma ljuset är ju för att patienten ska känna sig lugn och trygg när han kommer in på salen och kanske är lite orolig. Och det är faktiskt väldigt viktigt för att ju tryggare patient desto det förbättrar outcome för vår operation och vår kirurgi. Framförallt när vi gör laparoskopi och endoskopi och har skärmarna uppe så känner man en skillnad på det här på färgerna och då blir det trevligare att titta på skärmen. De operatörerna som har lärt sig använda det tycker att det hjälper dem att se olika kontraster på strukturer, alltså när de opererar. Det känns mycket skönare att titta på bilden och man blir inte lika trött när man tittar på bilder flera timmar. Utan det känns mycket smidigare och mindre tröttsam för våra ögon. Man orkar mycket mer och man har mer energi. Så det är det känns. Jag tror att det också beror på ljusen. Ju bättre ljus vi får, desto bättre jobb vi kan göra. Operatörer som har börjat använda det mer har känt att det är bättre för dem när de står långa operationer. Jag tycker verkligen att det ska vara på alla operationssalar så ska det finnas det här ergonomiska ljuset för att ha en bättre miljö för oss anställda. Om man bygger en ny operationsavdelning så tycker jag absolut att man ska tänka på med ergonomiskt ljus i detta, för det är en stor del av arbetsmiljön för såväl operatörer som OPIVA-personalen. När vi nämner miljön på arbetsplatsen, och det är klart att vi har en av de modernaste operationsavdelningarna i Sverige, och det är ju positivt i rekryteringen. Vi står ju och tittar väldigt många timmar på de här skärmarna och det kanske har med ljuset att göra att det blir en mer vilsam arbetsmiljö. Men bara att ha sånt här high-tech-ljus är ju lite roligt. Det känns ju som att de satsar på oss på arbetsplatsen. Och det är roligt att ha så här avancerad teknik. Det ger ju en känsla av att det här är ett bra ställe att jobba på.